Oh, vilket tryck! Fantastiskt! Vad roligt att se så mycket folk här inne. Jag vet att ni har väntat och längtat efter det här. Yes. Här och nu skriver vi politisk historia. Äntligen! Och ni ska veta att jag har väntat på den här dagen. Jag vet att ni har väntat, kanske ännu mer än vad jag har gjort. Ett stort tack till alla er som kommit hit från hela Sverige. Från övriga Norden. Från Europa. Lokalen är alltså som ni ser fylld till bristningsgränsen. Och om vi bara hade plats skulle vi kunna ta emot mångdubbelt fler här inne. Intresset har verkligen varit helt enormt. Även i media som ni märker. Så tack alla ni som är här. Tack för att ni kommit hit och njut av att vara här ikväll. Vill faktiskt passa på att berätta en liten hemlighet att... Vi kom ihåg att bjuda alla partiledare till den här festen också. Men vi råkade samtidigt glömma bort att alla politiker är lediga på måndagar. Så det var ingen som ville komma hit. Vi kanske skulle ha berättat i förväg till dem att det är fribar ikväll. Men allvarligt talat vänner. Sverige är idag... Ett land som befinner sig på ruinens brant. Det är ett land som kännetecknas av allt färre framgångar och allt fler kriser. Det inser alla vi som samlats här inne. Möjligen med undantag för journalistkåren naturligtvis. Från att ha varit ett av världens bästa länder att leva i. Ett land som andra länder såg upp till. Som ett föregångsland. Tjänar Sverige numera... Som ett skräckexempel. Människor världen över häpnar inför hur snabbt Sverige gått från ett tryggt och framgångsrikt land till att bli den snabbast dalande stjärnan i västvärlden. Hur har ett land utan inre konflikter blivit så splittrat så snabbt? Det var länge sedan vårt namn flög ärat över jorden. Idag tittar andra länder på oss. För att ta reda på hur man inte ska göra. De enda som tror att andra vill ta efter Sverige är svenska yrkespolitiker och journalister. Den oheliga alliansen mellan politiker och journalister har skapat ett totalitärt samhällsklimat. Där sanningen blev det första offret att dö i den politiska debatten. I årtionden har politiker vägrat att diskutera problemen och journalister har struntat i att granska dem. Politiker och media har gemensamt behandlat det svenska folket som andra klassens medborgare i vårt eget land. Den politiska ankdammen i Sverige är mycket snack och lite verkstad. Och nu vill politikerna gå till val på att lösa de problem de själva har skapat. Är det inte en fantastisk affärsmodell av politikerna? Skapa problem som ingen trodde var möjliga för 30 år sedan. Och när problemen är så stora att inte ens längre politikerna kan stoppa huvudet i sanden så utnämner de sig själva som de bäst lämpade att lösa problemen och försöker därmed säkra sitt monopol ytterligare ett tag. Till vilket pris som helst ska nya idéer och nya aktörer hållas borta från det mediala och politiska skråväsendet i Sverige. De dåliga nyheterna är att inget av dessa partier kommer att lösa Sveriges problem. Dessa partier är Sveriges problem. Exakt! De goda nyheterna, mina vänner, det är att det är den här typen av dryga folkföraktande partier från 1900-talet som hela Europa nu reser sig emot i protest. Och till den yrvakna politikerklassen vill jag bara säga en sak. Er tid är över.
Kära vänner, jag har en fråga. SD 2018. Är det lösningen på våra problem? Nej! Erbjuder Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna den lösning som svenska folket suktar efter? Nej! Har man den kompetens och vilja som krävs för att rädda Sverige? Nej! Vill man utmana makten? Eller vill man helst bli accepterad av sina plågoandar och mobbare? Satsar man på att avslöja etablissemangets förljugna självbild eller ser man till att gradvis bli en del av det? Ett parti som på punkt efter punkt anpassar sig för att slutligen få sätta sig i knät på makten förändrar ingenting. Då spelar det ingen roll om du får 15, 20, 25, till och med 30% av rösterna. Efter 8 långa år i riksdagen så vet vi vad Sverigedemokraterna går för. Alla kan idag se att Sverigedemokraterna inte räcker till. Partiets tillstånd kan närmast beskrivas som paralyserat. Luften har gått ur dem och den ser inte ut att komma tillbaka. Från att ha varit en frisk fläkt i svensk politik är de idag med löner på 100 000 kronors nivån mätta, trötta, bekväma. Från att tidigare ha varit i opposition mot de andra partierna är det idag ett parti som slits isär av destruktiva strider och jakt på pengar. Rollen som oppositionsparti tynar bort dag för dag. Och jag vill verkligen säga att det här är en sorglig utveckling. Det är ingenting som jag hade önskat. För låt mig vara tydlig. Jag är inte motståndare till Sverigedemokraterna. Tvärtom. Jag ser det fortfarande som det idag enda riksdagsparti som åtminstone har gjort ett försök att bryta med de värsta avarterna av dårskap och experimentpolitik i det här landet. Men de kommer inte längre nu. I den här situationen kan vi välja att antingen stilla se på eller att erbjuda ett alternativ. Mina damer och herrar, vi behöver ett alternativ. Vi behöver ett alternativ till sossarna och moderaterna. Vi behöver ett alternativ till Sverigedemokraterna. Vi behöver ett alternativ för Sverige. Mina damer och herrar, jag har äran att bekräfta det ni alla har längtat efter. Alternativ för Sverige ställer upp i riksdagsvalet. Och vi ska göra allt för att ta sunt förnuft till riksdagen den 9 september. Jag älskar Sverige. Jag vill göra något för mitt land. Jag vill erbjuda det svenska folket ett alternativ. Den här dagen, den 5 mars 2018, är en efterlängtad nystart för de hundratusentals, ja miljoner svenskar som brinner för Sverige men som har saknat ett politiskt alternativ. Till dig som är här idag, till dig som tittar live, till dig som längtar efter en förändring vill jag säga en sak. Alternativ för Sverige är din rörelse. Det är framförallt tre saker som jag vill att ni ska ta med er från den här kvällen. För det första. Vi är Sveriges anti-etablissemangsparti. Det blåser nya vindar i världen. Det blåser nya vindar i Europa och i Sverige. Vi vet att viljan till politisk förändring är större än någonsin tidigare i Europa. Brexit i Storbritannien, Le Pen i Frankrike, FPÖ i Österrike, AfD i Tyskland. Överallt ritas den politiska kartan om. Det kommer att ske även i Sverige. Gammelpartierna tillhör det förgångna och tiden är mogen för ett nytt alternativ. Ut med yrkespolitikerna och in med människor som kan och vill. Folk som inte babblar och babblar.
företrädare som respekterar sina väljare och som prioriterar svenskar framför utlänningar. Statsmän som har modet att ställa grupp mot grupp när resurserna inte är oändliga. För det är kärnan i all politik. Och partivänner, om det skulle råda några som helst tveksamheter, Alternativ för Sverige jobbar oegennyttigt för Sveriges väl. Det totala arvodet som partiledning och gräsrötter lyfter uppgår till 0 kronor. Det är inte pengar utan visioner som bygger den här rörelsen. Tiden då det svenska folket lät sig hunsas av vårt totalitära etablissemang är över. Ni kommer kunna lita på att Alternativ för Sverige går i bräschen i det mödosamma arbetet att förpassa det svenska politiska etablissemanget till historien. För det andra, vi är Sveriges återvandringsparti. Alternativ för Sverige vill införa ett omedelbart asylstopp följt av en aktiv återvandringspolitik. Utan dessa två åtgärder kan vi aldrig komma till rätta med de enorma problem som präglar vårt land. De som kommit till Sverige illegalt, de som begått brott, de som ljugit eller fuskat sig till uppehållstillstånd, de som bott här år efter år utan att så mycket som lyft ett finger för att anpassa sig eller bidra till det svenska samhället, de har ingen plats här. De ska inte integreras. De ska åka tillbaka till sina hemländer. För det tredje, vi är Sveriges nästa riksdagsparti. Vi är en rörelse grundad av och för det svenska folket. Och jag är övertygad om att framtiden tillhör oss. Fältet ligger helt öppet. Det råder ett politiskt vakuum som Alternativ för Sverige är redo att fylla. Och det är inte bara någonting jag tror, det är någonting jag vet. Vi har låtit göra en Sentio-undersökning, en opinionsundersökning, där resultatet bekräftar det vi redan visste. Att det finns ett utbrett missnöje med de etablerade partierna och att det behövs ett nytt alternativ. En tredjedel av svenskarna kan tänka sig att rösta på ett parti som vill minska invandringen mer än något nuvarande riksdagsparti. En tredjedel av svenskarna kan tänka sig att rösta på ett parti som i högre grad än nuvarande riksdagspartier förespråkar återvandring av illegala invandrare. Nästan var fjärde väljare vill se ett nytt invandringskritiskt parti i riksdagen. Och allra störst är stödet bland Sverigedemokraternas väljare, där 2 av 3 svarar ja på den frågan. Det är sant. Det är sant. Det bör stå klart för alla här inne att de opinionsmässiga förutsättningarna för ett nytt parti knappast kunde bli bättre. Partivänner, vi gör detta för Sveriges skull, för vår plikt som svenskar, att göra allt vi kan för att rädda vårt land för framtida generationers skull. Vår historia vittnar om många gånger ofattbart svåra situationer som det svenska folket envist har fått hantera. För det fanns nämligen ingen annan som tänkte lösa problemen åt oss. Idag är frågan om vi inte står inför den svåraste situationen i vår historia. I dessa lägen kan man lägga sig platt, se nationen gå tragiskt öde till mötes. Eller så kan man besluta sig för att göra det som måste göras, även i svåra tider. Nu är precis en sådan tid då vi, det svenska folket, måste kliva fram
och ta kontroll över vårt eget öde. Partivänner, som partiledare för Alternativ för Sverige lovar jag att jag ska göra allt som står i min makt att rädda Sverige. Vi har alla mött och vi kommer alla att möta tuffa motgångar i våra liv. Och ni vet alla att det är en lång och svår resa som ligger bakom den här dagen. Jag har betalat ett högt pris för att stå upp för det jag tror på. Det har inte varit lätt alla gånger, men jag har alltid följt min övertygelse. Till dig som lyssnar, saker kommer att hända dig i ditt liv som du inte förtjänar. Du kommer att bli orättvist behandlad. Du kommer att möta motstånd. Men om det är någonting jag vill säga till dig så är det en sak. Ge aldrig upp. Med den inställningen har vårt land byggts genom generationer. Och med den inställningen bygger vi vår nya rörelse. Sluta aldrig kämpa för det du tror på. Och för de människor som tror på dig. Fortsätt framåt. När någon säger åt dig att någonting är omöjligt, är det upp till dig att visa att de har fel. Inget som är värt att kämpa för är enkelt, men ingenting är heller omöjligt. Var den förändring du vill se i Sverige. Låt dina handlingar visa vem du är. Kräv det bästa av dig själv i varje ögonblick. Ensam kommer man ingenstans, men tillsammans är vi starka. Tillsammans kan vi åstadkomma den förändring vi så länge längtat efter. Tillsammans är vi ett alternativ för Sverige. Kära partivänner, det känns som att stämningen här inne nästan går att ta på. Och jag känner på mig att det här kommer bli en alldeles fantastisk resa. Och jag vet att ni känner samma sak. Idag är det 188 dagar till riksdagsvalet. Den 9 september tar vi plats i Sveriges riksdag. Nu börjar resan för att ta tillbaka vårt land. Ja, fantastiskt. Tack. Fantastiskt. Kör hårt nu allihopa. Festa järnet ikväll. Skål för Sverige.